Hallå, välkomna till projektet. Och bra jobbat allihopa som har tagit er så här långt. Nu är det bara mållinjen kvar, så är det klart sen. Projektet knyter ihop säcken lite grann. Vi ska använda i stort sett allting vi har jobbat med. Än så länge. I olika krav då. Ni får en loggfil från en Apache-server. Den ser ut så här. Vad har vi den då? Ja, den är väldigt, väldigt stor. Och formatet är då till exempel sådär. Nu är det lite litet kanske. Vi förstorar. Det här är en typisk loggfil. Nu är det så stort så att nu har det brytits på två rader. Men till exempel den där. Så, det är en rad. Det är en loggfil, det är en IP-adress. Vem är det som försöker nå servern? Det är datum och klockslag. Hur dags? Vilken typ av requests som har gjorts? Get requests. Och så kan man då se vilken enhet det kommer ifrån. Och det är nog någons iPhone som har försökt ansluta här. Ja. Den är väldigt stor, den här filen. Det är utgångspunkten då. Hela den loggfilen. Så krav 1-3, de ska ni göra. 10 poäng styck, totalt 30 poäng. Krav 4, optionellt, max 10 poäng. Och sen sista kravet då, max 20 poäng. Så totalt kan man få 60. Ja, ska vi gå igenom det här lite grann så alla är med på vad som ska göras. Ni har en mapp, BTH-loggen heter den. Det är där i ni jobbar och samlar allting. Ni kopierar filen. Access-loggen då. Ytterligare ett exempel på hur den ser ut. Ni ska då ta hela den, använda lite regex och grejer och bygga om den till en JSON-fil i det här formatet. För vi vill inte ha alla rader eller all information som finns här i då. Utan ni ska filtrera ut det som är väsentligt då och lägga i en annan fil. Ja. Vi kommer se hur det ser ut längre. Kopiera. Skapa ett bashscript som automatiskt skapar en JSON-fil utifrån innehållet i loggfilen med hjälp av regex. Döp den till det. Döp den helst inte till massa andra saker. Utan den ska heta sådär. När man kör skriptet så ska den skapa den filen automatiskt i datamappen och den ska heta log.json. Den ska innehålla samtliga rader enligt strukturen ovan. Ja, det finns onlineverktyg för att validera JSON. När ni är färdiga, ta det, klistra in och kolla så att ni får ordentlig JSON. Då. Ett tips här är att använda JQ. Det är inte alls lika krångligt. Och ni har kikat på JQ i webbapp, tror jag. Ja, det har ni. Men det är lite coolare om man gör det själv. Det tar lite längre tid, men det är väl i väg. Försök få det att exekvera så fort som möjligt. Det kan vara en bra utmaning. Yes. Ett bashscript, regex, producera en JSON-fil. Den strukturen, den namngivningen. Ja, nästa steg då. En server som kan visa loggen. Det här har vi gjort förut fast det var chilifrukter. Väl språk, PHP, Python, JavaScript. Alla svaren ska vara JSON. De fyra routesen ska stödjas.
Och då ska då servern använda den här producerade JSON-filen som ni har gjort. Och filtrera. In med en container. Där har ni namngivningen på den. Användarnamn, vlinux, kommo 10 och taggar den med server. Sen kör vi Docker Compose. Lägger i mappen BTH-loggen. Och den ska då ha servicens server. Nästa krav är såklart en klient också. I form av Bash. Den här kan ni ju testa i webbläsaren. Men det har han också gjort tidigare. Kursmoment 4 tror jag. Ja, 5 till och med. Ja, någon av dem. Följande kommandon ska fungera. Följande options ska fungera. Ett exempel på minus C då, count. Att man räknar antalet rader. Och här, från tidigare år, eller från förra året, så alla fick inte samma summa. Det gör ingenting. Det måste inte vara exakt. Jag kan tycka att det bör bli samma, men det hänger lite grann på hur vi lyckas med vårt JSON-skript och sådär. Att vi får med allting. Ja, ungefär. Där omkring borde det vara i alla fall. Om ni kör det här kommandot. Den ska också in i en Docker-container. Tagga den med client. Och publicera. In med den i Docker Compose också. Run client så ska vi kunna se den. Här har ni även ett exempel på hur dessa tre kraven kan fungera. Och fokusera inte så mycket nu på såna här grejer. Utan bara kör på. Får ni fram 5 här till exempel. Ja, men då är ni ute och cyklar. Det är fler. Men hamnar ni på 26 000 så kör på det. Det blir inga avdrag i alla fall. Optionellt en webbklient. Jobba lite med den i så fall om ni väljer detta. Snygga till den. Man ska kunna söka och göra det vi kan från klienten. Fast via en lite snyggare webbklient då. Ja, det är lite fria tyglar här. Fritt fram, väl språk, väl ramverk, gör vad ni vill. Bara det funkar, det är snyggt. Och prydligt. Den ska lägga till som en service i Docker Compose-filen, den här containern. Den ska ligga på samma nätverk och den ska vara nåbar via 1338, om ni väljer att göra det. Mer data, 20 poäng detta. Det är lite mer av filtrering och grejer som behövs här. Vi ska utöka bash-skriptet så att man får med datum och klockslag för varje rad också. Man lägger till dem i JSON-filen och sen så får man bygga om grejerna eller lägga till så att servern stöder filtrering på de delarna också. Glöm inte att uppdatera klienterna om ni går på detta. Och hjälptexten i bth-loggen.bash. Ja, det var 20 poäng och där har ni några av de poängen. Det är att man uppdaterar hela vägen så att det funkar. Exempel på det här kravet. Man ska kunna chaina ihop lite fler. Till exempel månad, dag och tid. Och så ska man då visa det. Här har vi ett exempel på det. Ja, och sen som vanligt knoppa ihop lite redovisningstext. Svara på lite frågor. Släng in ett betyg i slutet, 1-10. Kopiera till Canvas och så är ni klara. Ska se om tror jag har den här. Ett exempel när man kör log to JSON. Så jobbar den. Det där gick hyfsat fort i alla fall. Ni kan säkert knoppa ihop något som går fortare. Och då har vi då fått en loggfil i datamappen som är JSON. Här kan vi se att jag inte gjort
det sista optionella med den här. Vi har compose-fil. Docker compose. Ja, minus D server kanske det var. Sen om vi stavar rätt också så går det kanske fortare. Ja, servern är igång. Då har vi den. Härligt. NPM start. Då kan vi lista ut att det är en Node.js-server. Sen har vi run client. Det är så här det är tänkt att det ska funka. Och här har vi en serverfil och vi har bth-loggen.bash. Och den serverfilen är localhost just nu. Och kikar vi här någonstans. Inte regex. Här, en server. Nej, här är någonstans. Där. Ett kommando. Vi ska kunna sätta vilken server vi använder, var den ligger och snurrar någonstans. Så beroende på hur jag har definierat i koden, förmodligen så använder ni namnet på servercontainern. Men man ska även kunna köra mot localhost, mot en annan server, om man nu skulle ha det. Lite svårt att testa, men med use och sen så skickar man in servicenamn som är då server eller localhost. Då ska man kunna skifta mellan de olika. Så nu är den localhost. Då borde inte jag kunna view-c url dbweb var det va? Nej, tvärtom. -c view url dbweb. Då får jag ingenting. För att det är fel server som är igång. Eller den pekar på fel server. Om jag istället kör server, där den förhoppningsvis ligger och snurrar, då händer det lite mer. Då får jag ut en siffra. För i skriptet så använder jag då namngivningen server. Okej, man ska kunna skifta. Varför är det nog många som funderar på? Jo, för att det ska vara så, tycker jag. Det är ett sätt att kunna skifta. Även fast vi inte behöver det just nu. Det är en funktionalitet. Ja. Jag tror inte att det är så mycket konstigheter. Som sagt, använd gärna inte GQ. Det är absolut inga avdrag om ni gör det. Det är ett verktyg och man ska använda verktyg som har ett ändamål. Och som gör det bra. Och det gör ju faktiskt GQ. Prova gärna att göra det själva. Jobba med att få ner tiden så att det går så fort som möjligt. Jag önskar att man hade kunnat göra det till en tävling på något sätt. Men det är svårt. Försök göra det så fort som möjligt. Det är kul. Så effektivt som möjligt, kan man säga. Saknas det information här i? Ja, välj själva hur ni vill göra. Det är så länge kraven uppfylls som är här får ni göra precis som ni vill. Utom att kopiera någon annan kod. Lycka till! Och det kommer dyka upp på Canvas. Slänga upp när det finns... om det är någon som vill visa detta live sen i redovisningen. Annars så spelar vi in lite videos allihopa. Det finns i forumet någonstans tror jag. Lite information om hur man kan göra. Och det här är ju inte er första kurs. Utan ni löser nog detta allihopa. Videon i alla fall. 5 minuter kanske. 3-5. Visa det ni har gjort. Lyft fram det som ni har gjort bra. Om ni har kommit på någon häftig lösning eller så.
coolt. Förbered på att vi gör så här. Ta ett ID-kort, körkort eller vad som helst, pass. Håll upp för kameran när ni börjar. Jag tror det kommer komma som ett krav att det ska vara så. Det är lika bra att vi gör det. Håll upp det för kameran så att den som rattar ser att du är du. Och så berättar ni lite om vad ni har gjort. Lycka till allihopa. Och jag rättar undan så fort jag kan. Jag ska rapportera in till ADOC och allt sånt. Skriv till mig om det är något. Använd Discord. Prata med varandra. Och kör så du ryker helt enkelt. Ha det bra allihopa. Hej då.